hejsan och välkomna till vår videoblogg där ni kan följa med oss hur vi startar ett eget företag. Vi har ingen aning om hur man gör. Så nu sitter vi här och skriver en verksamhetsbeskrivning och gör upp en budget. Och försöker registrera företaget när vi inte har någon aning om vad det egentligen är vi ska kunna och hur vi betalar skatt och allt. Nej, titta här. Snyggt. Papper man ska ha. Papper. Och vi vet ingenting. Så att, ja. Välkomna.